Avvik bromssträckan för en bil på torr asfalt kan beräknas enligt den här formeln. Hur mycket längre blir bromssträckan enligt formeln om man kör med hastigheten 70 km/t jämfört med om man kör med hastigheten 50 km/t? Och det första jag gör här då är att titta på det här V som betyder hastighet här och ser vilken enhet det är, om det är i meter per sekund eller kilometer per timme. Och då ser jag det att här har vi ju att V är hastigheten i kilometer per timme. Så vi kan ju titta då hur lång bromssträckan är vid 50 km/t. Så jag skriver vid 50 km/t så blir den här bromssträckan då S lika med hastigheten då 50 i kvadrat delat med 200. Så jag skriver 50 i kvadrat delat med 200. Och då får jag den till 12,5 meter. Då. Bromssträckan är i meter. Och så skriver jag vid 70 km per timme. Hur stor blir bromssträckan då? Och då är det hastigheten som är 70 då. Så 70 i kvadrat genom 200. 70 i kvadrat delat med 200. Och det blir 24,5. Och då, hur mycket längre blir bromssträckan? Ja, det är skillnaden mellan de här två. Så ökningen blir då 24,5 minus 12,5. Och vad blir det här? Jo, det blir ju 12 meter. Så svar. Bromssträckan öka med 12 meter när hastigheten ökar från 50 km per timme till 70 km per timme.